inleder kvällens sändningar från Nordic Channel med Karusell och Kari Storäkre om en liten stund. Rockvideor på lång rad i Videomix sänder vi klockan 19.30. Och om en och en halv timme blir det extra intressant för alla som gillar bilar av märket Jaguar. Ett uppvisningsrally där 102 Jaguar-bilar från hela Europa kör genom Sverige, Norge och Danmark. Alla tillverkade Jaguar-modeller finns representerade i Jaguar-rally klockan 20. Och så kvällens klo, Top Gear med Small Fat and Beautiful, Annika Burman, Uffe Söderberg, Roulette, Videotoppen och allmänt buller och glam. Top Gear med Stuart Ward klockan 21. Men nu inleder vi med Karusell och Kari Storäkre. Ja, välkommen till Karusell i kväll. Jag står här mitt bland en massa lysspots. Och det ska betyda någonting senare i programmet. Jag kan inte avslöja vad det ska betyda akkurat nu, men det får vänta i spänning. Det är 17 juni i morgon. Det betyder att det är Islands nationaldag. Vi är glada för att Islands ambassadör här i Sverige har kunnat ta sig den anledningen och komma till vår soffa. Han sitter i vår soffa akkurat nu, sammen med Tore Skogman og Unnur Gudjonsdotter, som senere skal fortelle om Island og også synge litt om Island. Vi skal ha tegnefilm, vi skal ha gymnastikk, og vi skal ha mye annet rart. Og fremfor alt så skal vi avsløre en Tore Skogman som ikke alle kjenner. Om jeg sier Tore Skogman, hva sier du da? Där säger jag hej. Och på isländska men det jag säger blessa och sätt. Är han populär? Mycket populär. Ja. Är du menar du det eller är du höflig? Nej, nej men jag. Du menar att vi sett av mina visor har nått till Island. De har blivit sjungen på. De kommer via Norge och vägen upp då. Ja. Det gör de säkert. Ja, trevligt. Ja. Jag bör åka dit någon gång kanske. Det måste du göra. Jag har bara mellanlandat en gång på Keflavik när vi åkte till Amerika. Du måste komma och stanna några dagar. Ja, det vore trevligt. Ja. Tore, kan jag få vara direkt och säga att du och jag är inte lika gamla? Inte lika gamla? Nej. Nej, verkligen inte. Nej. Jag är gammal, jag vet. Ja, jag är och du är ung. Ja. Men när jag växte upp så har alltid du varit ett namn som man liksom har hört på öre. Tore Skogman är Tore Skogman och färdig med det egentligen, inte sant? För att, ja, jo, det har du varit, det vet du själv. Ja. Jo, men jag menar för dig också i Norge då. Jo, ja. Men du har liksom aldrig representerat någon musik som kanske jag har syns var så väldigt spännande. Det har jag full förståelse för. Ja, och då frågar jag dig nu, varför är du så populär? Det där är en fråga som jag får ibland och jag vet inte varför. Det kanske vore synd att veta om det. Om man kunde definiera såna här problem så kanske man blev fattigare på något sätt. Jag har väl försökt vara den jag är hela tiden. Och sen är det väl olika ingredienser som gör att man kan hålla sig så länge i branschen. En musikalitet, en utåtriktning, relativt lätt för att umgås med människor. Och kanske en man utan skandaler, en man som sin sång. Ja, jag är väldigt principfast och håller hårt i mig själv. Och jag minns att jag sa då när jag såg att det började röra på sig att titta mig i spegeln och sa om du inte sköter det här Skogman skulle ha en snyting. Ja, men du. Jag tycker det är så privilegierat nämligen. Ja. Jag säger ingenting, men du sitter här med lärklär. Ja, det har blivit. Ja, jag har skinnkläder. Jag tycker det är väldigt trevligt att ha skinnkläder överhuvudtaget. Mm. Men sen så blev det accentuerat då i samband med att vi skojade till och gjorde discobesök och sjöng då gamla hits som man säger i discovisionen. Och det underliga är att de här glada polkorna, svenska polkor då, de har ett förhållande musikaliskt till sydamerikansk poprytm. Så det är inte alls långt ifrån varann. Och det föranledde ett antal ungdomar som du har kallat sig nu The Woodman.
att vilja göra den här singeln som vi håller på och petar i som ska komma i höst. Och det gör jag för att jag tycker det är väldigt kul att träffa ungdomar. Och när jag är tillsammans med 20-åringar så försöker jag vara som 20-åring. Är det det du gör nu då? Ja, jag kan om du vill. Ja. Det är en väldigt lång introduktion så jag kan gå en lång stund. Men du, hur känns det då att gå med sådana lärklar? Nej, men det gör jag ibland privat också. Mm. Så de här byxorna, de köpte jag privat uppe i Malung 1,5 år sedan. Ja. Och då var vi nämligen på ett hälsohem. Så jag höll på och gick ner några kilo i vikt. Och då hittade jag den här storleken stämde. Tänkte jag, nu ska jag sätta på mig dem, ska jag ha dem och inte gå upp i vikt. Och än har jag dem. Ska jag nu få se på dig hur du beter dig då? Du har så lång upptag. Ja, så sätt dig igång och jobba på. De kan börja spela. Du vet, det är ju så här, nu ska jag sjunga playback. För ja, det gör ju alla artister. Jag tycker inte om att sjunga playback, jag vill sjunga live. Men bara för att jag är i den här branschen ska jag göra liksom alla andra. Ska jag gå nu? Hur det ser ut. Ska ni börja spela nu då så får jag komma. Skönt och trevligt. Hur gammal är du? Jag är 58. Ja, det är bra, men du håller dig för? Ja, jag tycker att jag är man så privilegierad så man får göra det man tycker är kul. Och man har så att säga möjlighet att gå upp varje morgon. Och om man har lust att ta sin motionsrunda och springa så tycker jag att jag har det så bra så att jag kan inte fodra så mycket mer av livet med så lång period av framgång. Nej. Jag har lust att spöra om en sak som vi kanske var lite inne på för du sang. Och det är att du har ju liksom levt ett helt liv och du är Tore Skogman och alla syns egentligen om dig. Någon syns om musiken och någon syns om dig och men du har liksom det är inte något fel på dig någonstans. Det är det säkert. Ja, det vet jag, men det behöver du inte avslöja för mig, men nej men jag menar det jag har haft tur med livet hittills. Mm. Men känner du ett eller annat sted att du har ett ansvar? Ja, det tycker jag definitivt. Jag försöker ju vad man menar, sköta mig och försöka vara artig och, jag menar, och uppskatta att vara äldre människor försöker jag vara fin emot och jag försöker jobba med barn och jag försöker vara medmänniska så gott det räcker till och hittills tycker jag lyckas väldigt bra med det. Jo, det är det jag menar med ansvar att det är många som ser upp till dig. Är det det? Ja, det går jag utifrån att det är, ja, när så många vet vem du är. Men där ligger det ett ansvar ofta hur man beter sig. Jo, det gör det. Jag är väldigt, som jag sa tidigare, väldigt påpassad till mig själv. Jag passar på mig själv och försöker fostra mig själv. Och därför så tycker jag nog att man blir mer ödmjuk för varje år som går. Mm. Och det är egentligen orealistiskt det som har hänt positivt med mig. Det borde inte ha gjort det. Jag kommer ju från ett brukssamhälle, ett arbetarhem och hade varken fattigt eller rikt utan väldigt bra uppväxttid. Och att jag fick den här begåvningen så jag skulle kunna hålla mig i den här branschen så länge, det är egentligen inte realism utan det är någon slags turbetonad grej som jag sen har förvaltat då med huvudet, om jag uttrycker det så. För jag använder huvudet ganska mycket, även när jag är ensam. Ja. Men du har förvaltat det på det sättet att du mår bra ekonomiskt idag. Ja, det är inga problem ekonomiskt. Jag har redan sett till det att det skulle, när det gick så bra för mig så tyckte jag, varför ska jag försumma den här tiden? Varför ska jag inte göra någonting vettigt av det så jag kan vakna utan fjärilar i magen när jag blir gammal? Därmed menar jag inte att jag ska sluta jobba, utan tvärtom så tror jag med den bakgrunden och med den grunden att stå på så blir jag mera aktiv. För jag tycker det är så förbaskat kul. Ja, men vet du vad? Det syns jag också. Jag syns det är så fint när människor säger att jag har tänkt att jobba till jag dör. Ja, alltså, jag förstår precis liksom hur du menar. Ja. Det där med jobb, det är ju ett relativt begrepp. Och när man får jobba med det man tycker är allra roligast, då är det ju oftast inget vad man menar med jobb i den bemärkelsen. Det är hobbyn som får vara ens arbete. Och det är ju väldigt få förunnat att ha det på det sättet. Så därför försöker jag förvalta det. Jag är väldigt rädd om det här lilla reviret som jag har. Jag har ingen manager, aldrig haft någon, det är aldrig någon som har frågat mig. Jag jobbar på kalkylator på Bulten. Mm. Och jag fick lära mig att 2 och 2 är 4. Jag har aldrig trott att det var 5. Nej. Men du, jag vill snacka lite om Hese Fredrik. Jaha, den barn. Och jag kan fortälla till mina isländska gäster att Hese Fredrik, det är en person som jag inte har sett, men som jag allerede älskar. Det handlar nämligen om att dere som kan synge eller inte kan synge vet att det finns någon som är väldigt glad i att synge, men som inte kan synge. Om de synger ja, vi älskar detta landet, så kan någon synge ja, vi älskar detta landet, och andra synger ja, vi älskar detta landet som det stiger fram, men det hör de inte själv. Och där har du funnit på en figur.
vet jag som gjorde... heter Hese Fredrik, och vad är idén med ham? Ja, det var idén att han var den enda i den här lilla staden, eller är den enda i den lilla staden som heter Tonstad, ja, som inte kan sjunga i klassen. Ja. Men han är den mest musikaliska utav alla. Man kan ju vara väldigt musikalisk fast man inte så att säga kan sjunga och ha bra sångröst. Ja, och så han löste det tillsammans med en doktor som heter Tenor, doktor Tenor. Mm. Att de opererade in en liten pytteliten bandspelare i magen på Hesa Fredrik. Och så utnyttjade han den tekniken som jag gjorde nu. Ja, han sjöng i playback. Mm. Så han kan svälja Frank Sinatra och han kan svälja i stort sett vilken artist han vill. Och så kan han göra rörelserna och sjunga playback. Och då blev han Tonstads mest populära kille. Men han fick gå hem ifrån lektionerna när det var sång. Jo, men jag syns det är sån en härlig idé. Ja. Var så livsbegåvad. Vad kul, vad roligt. Ska vi titta på Hese Fredrik? Det finns 3 böcker. Ja, ska vi se hur han ser ut tecknad. Ja, spännande. Och hans stora glädje det var sång, fast han ju ej en ton kunde ta. Hesa Fredrik kallades han för, när i klassen hans man sjöng i kör. Och hans smeknamn kan man lätt förstå, när han sjöng så lät som så. Moderna teknik är bra, eller hur? Ja, det är ett duktigt jobb av en animatör nere i Kungsbacka som heter Gilbert Elfström. Han tände på de här böckerna så han ville göra en pilotfilm som vi kallar det. Mm. Och jag tycker han gör ett jättefint jobb. Mm. Men du vet, det är långt fram till långfilm eller musikal när det gäller ekonomin, så är det ju dyrt att göra animerad film. Mm. När man läser om dig... Jag har först sagt att du är en snill person som man bara läser positiva ting om. Och du löper och löper och löper. Och du löper New York och du löper London och du löper Stockholm. London har jag inte gjort. Vad är maratonrekordet för tiden? Nej, jag har inte. Jag bryr mig inte om rekord. Jag bryr mig aldrig om klockan. Utan jag ville ta mig runt i New York. Det gjorde jag på 4.39 och 59. Så nära 4.40 som det går. Och sen så lockade de mig till att springa Stockholm. Vilket jag gjorde mycket på grund av att det var musik runt omkring. Det var lite storband och det var en täljutställning och det var lite woodman och pop och sånt där. Och då tyckte jag att jag var tvungen att komplettera paketet med att springa. Och i regnväder så sprang jag då på 4.29. Så där står det? Ja, nu är det slut med maraton för att det är väldigt långt att springa maraton. Du är lite kedlig. Det är fruktansvärt jobbigt. Sista milen är... Då får man verkligen bita ihop. Men jag tror att det stärker ens andliga väsen. Man blir starkare, man orkar med saker som man egentligen borde vika sig för. När man säger, nej, jag ska i mål. Va? En utfordring för dig själv? Ja, det är en väldig utmaning. Det måste jag säga. Men du, när man löper maraton så säger alla att man möter väggen. Vad är det för något? Ja, det är när man springer. När man disponerar sig fel så kan det bara plötsligt bli slut. Va? Och det märker man sista milen om man stannar för länge. Om man säger att man stannar och dricker och går under tiden så man håller sig i rörelse. Men stannar du helt och hållet i 2-3 minuter, det är nästan omöjligt att komma igång igen. Vet du vad?
Du har lovat att du ska gå och byta om. Du tycker att jag vill. Nej, du sa att det passar inte att sitta samma med Islands ambassadör i ledekläder. Och det ska du få lov till, så väntar vi i spänning. Och medan du går och byter om så lovar jag att nu ska vi hålla oss i form här i Nordic Channel. Ut på golvet och upp av stolen och böja och töja, och här kommer gymnastiken. Och så får ni bara orka med så mycket du orkar själv. Hej igen! Och nu ska vi jobba med armar. Detta karusell sänds i repris på måndag morgon klockan 7. Nytt direktsänd karusell måndag kväll 18.30. Och så, det vi väntat på hela kvällen. To kick off the weekend, här är Stuart Ward och Top Gear. Hi, I'm Johnny Diesel. G'day, I'm Bernie from the Injectors. And where? We're Johnny Diesel and the Injectors. Yeah. Well, I'm not an injector, but sooner or later these guys are going to let me become an injector, and I'll get it on the back of my jacket. But right now, I'm just Johnny Diesel, and you're watching Top Gear. Yes. Nej, men vänta nu, vad är det som händer här? Det här är mitt program Top Gear. Nej, jo, men jag ska ju på annonsera mitt program. Ja, men kan vi få bara ge bort en skiva? Till alltså publiken här? Jo, men gör det fort, okay, för guds skull. Jag ska ju på annonsera mitt program Top Gear. Vad är det här för någonting? Ja, förutom Små, Fat and Beautiful så har vi Annika Bjurman, Ulf Söderberg, Johnny Diesel, Tom Petty. Är ni med nu då? Visst har du blivit poppig, ja, men så har du blivit så här poppig. Tycker ni inte han ska sjunga nu om en stund? Jag tycker jag känner igen dig. Ja, känner igen dig, ja. Vad trevligt att se dig. Kul, du ser dig. Ska du ut och dansa här? Är det där kameran? Ja, det är kameran där. Det ska komma någonting här, förstår du? Ja, från Sundsvall. Lyssna, då har jag min playback. Är det din playback som ska komma? Jag förstår ingenting. Är det jag nu? Ja, det här låter bekant. Mitt i allting annat. Jag hör inte. Det var något som lät bekant. Ja, det är bekant. Ja. Det är special guest. Varför jag sitter och ligger näst på det som lingon sylte. Snuvan den i rött förgylte. Gubben med gärna den fränkta sjunga. Men en beläggning han fått på sin tunga. Man får inte undra på att han är arg och ledsen då. I jämtgubben sitter upp i hår och ryser. Han är förkylt och bara hostar och nyser. Han har fått inflammation och kan ej ta en enda ton. Sång och musiken kan han nu inte höra. Snuvan är svår att laget lock för hans öra. Han kan inte sjunga alls men ropar med sin hesa hals. Nu vill jag ha musiken, men detsamma jag vill det bra. Så jag kan höra disco musiken vill jag ha. Men detsamma jag vill det bra. Förkylning gör ingen människa glad. Sliter den röd som lingonsylt. Snuvan den i rött för gyll. Gubben med hjärtan är frängen att sjunga. Men en beläggning han fått på sin tunga. Man får inte undra på att han är arg och mäss ändå. Hjärtgubben sitter upp i år och fryser. Han är förkyld och bara hostar och nyser. Han har fått inflammation och kan ej ta en enda ton. Sång och musiken kan han nu inte höra. Snuvan så svår att laget lock för hans öra. Han kan inte sjunga alls men ropar med sin hesa hals. Nu vill jag ha medicin, men detsamma jag vill bli bra. Så jag kan höra disco-musiken vill jag ha. Medicin, men detsamma jag vill bli bra. Förkylning gör ingen människa glad. Nu vill jag ha medicin, men detsamma jag vill bli bra. Så jag kan höra disco-musiken, nu vill jag ha. Medicin, men detsamma jag vill bli bra. Förkylning gör ingen människa glad.
Godnatt! Men jag tror att du ska hålla på ett tag. Totalt oplanerat i Top Gear. Det är ju sista Top Gear för säsongen. Så allt, vad som helst kan hända. Och kommer tydligen att göra det också. Det var kul att se dig här. Tack, tack. Tack. Och så här tidigt på kvällen orkar jag vara vaken. Ja, ja, du ser väldigt pigg. Nej, det tycker jag. Stanna kvar till Top Gear. Okay. Ha det bra. Tack ska du ha. Som han sa, diskomusik, rockmusik, Top Gear. Hej! Ska vi prata med dig, Hansi? Ska vi prata med dig? Ska vi prata med... Okej, vi går ner hit istället. Hallå, hallå. Roulette. Roulette från Sundsvall. Hur är rockscenen i Sundsvall? Finns det aktiv musikliv där? Faktiskt inte så mycket aktivt där uppe. Ja. Fast mest är vi då. Naturligtvis. Vi är väldigt internationella ikväll. Vi har Roulette från Sundsvall, vi har Annika Byrman från Umeå och två lookalike-flickor från Tore från Värmland och två lookalike-flickor från Malmö. Men tillbaka till Roulette. När Hansi skrev en liten lapp till mig en gång så kommer jag ihåg att han skrev Roulette, fem rockkillar som aldrig ger upp. Stämmer, Rätt? Precis. Jag har hållit på nu 5 år. Till slut ska vi vara lyckas. Det är tufft naturligtvis, men ja, ni har ju vunnit en massa tävlingar och kommit en bra bit på vägen tycker jag. Vi 86 var med på Pop 86 då, på Hard Rock. Satt lite berömda folk i juryn, Tommy Nilsson bland annat. Ja. Vi kom 4 tror jag till slut. Och ni försöker ju utveckla musiken hela tiden, tycker jag. För att ni skriver ju själva och producerar själva, gör allting. Ja, vi gör stort sett allt. Är det liksom teamwork att alla bidrar med någonting i alla fall? Det är till slut. Nej, precis. Struksen. Nej, men det är kul. Jag läste att ni ska ju ut nu i sommar för första gången på en stor turné. Ja. Ni har ju spelat mycket i Sundsvall förstås. Ja, vi kommer nog. Det är mest Norrland förstås. Mm. Det är svårt att komma ner över här, men vi hoppas efter det här. Då ser vi, just efter det här. Och så ser vi till alla hemma att skriv till era folkparker och kräv att Roulette kommer dit tycker jag. Precis. Ni ska ju också vara förband till, Tommy Nilsson nämnde du. Han har ju jobbat med lite förut. Ja, han har hjälpt oss att köra vår första singel. Han tycker att ni är så bra så att han har velat vara med. Ja, han gillar oss faktiskt. Ja, och ni ska ju vara förband till honom någonstans. Så ja, hur blir det med det? Kanske det blir innan konsern så. Ja. Och framförallt kanske Chuck Berry. Självaste rocklegenden Chuck Berry kommer till Sverige. Han lever ännu, han bor hos Roll Over Beethoven och allt vad det är. Men visst är inte jag det här. Och ni ska vara förband till honom? Ja, eller? I Hede, Folkets Park, den 8:e. Då ser vi till alla att se till att ni kommer dit i alla fall, vad som än händer. Härjedalen. För att ni har en väldigt häftig scenshow, vet jag. Ja. Och vi ser lite smakprov ikväll och vi kommer att se ytterligare ett smakprov lite senare. Hey son, I'm Randy Crawford. Make sure you don't miss Top Gear. Hej! Hey. Wow, yeah! Vilken låt! Tack, tack. En premiär för Lady Lady. Och båda låterna ikväll blir premiär för. Ja, det är faktiskt första gången de går ut i etern. Det verkar bli en hit. Ja. Och det här är ett smakprov och låten du gör senare också är smakprov från en LP med dig. Ja, kommer i höst, ja. Då är det redan släppt två singlar. Ja, Fallen Ängel och Ögon finns. Och du var ju med på ett hörn på Melodifestivalen i år också. Ja, ett litet hörn. Ja. Berätta, vad tyckte du om det? Det var bättre att komma etta, tror jag. Ändå. Och Kajsa Bergström kommer du väl att jobba kanske lite mer med? Ja, det blir väl någonting. Du har väl gjort det redan i tjej, i Skara? Ja, precis. Hon var ju med på Ögon också. Ja. Singen. Ja, men inte på någon annan låt på Elfin i alla fall. Din Elfin. Nej. Hur kommer musiken att skilja sig nu? Du har ett flyttet i Shanghai, Shanghai. Hur blir musiken annorlunda, tycker du, på din egen Elfin nu jämfört med musiken där? Nu är lite mer varierad. Den kommer bli både lite poppigare och lite mer stenkross, om man säger så. Yes. Om man kan använda det ordet. Ja, det får jag se vad du vill här. Det här är ju fri tv. Ja. Jag tänkte inte på det tidigare. En annan före detta med Ilham i Shanghai här ikväll. Du har sett ibland att han försöker tränga sig in här. Vi har ett slag för honom redan. Ja, det låter bra. Ja. Han förtjänar det säkert. Ja, det Peter Grönvall har du också jobbat lite med. Ja, mycket. Ja. Det är han som har producerat LP. Han producerar hela LP:n? Ja. Jaha. Vi har producerat den tillsammans då. Mm. Du ska inte ut och turnera i sommar, sa du tidigare till mig. Nej. Men, jag sätter mig ner och skriver nytt till nästa projekt. Med tanke på hur det var under Shanghai-tiden, liksom, du saknar inte alla dessa flickor som vill åt din kropp. Oh, men nu står de ju här. Ja, de väntar förväntansfullt här. Vi ska inte gå in mer på det, utan hur du videofilmer ibland.
Vad sa du, ja? Videofilmer. Hur du hem ibland och tittar på videofilm? Ja, det händer väl. Mm. För att vi har i alla fall här på Top Gear en videotopp. Vi redovisar de populäraste videofilmerna på marknaden i Sverige. Den sista videotoppen före sommaruppehållet blir den svenska. Varannan vecka redovisar vi den norska videotoppen enligt tidningen VG och varannan vecka den svenska enligt IFB. På tionde plats denna gång, filmen som när den gick upp på bio innebar svenska Lena Olins genombrott. Den tjeckiska kärleksberättelsen Varats olidliga lätthet. What was at her place? Sabina's. In a studio. And you were making love to her. In that big bed of hers. And you made me stand by a wall. Not move at all. You made me watch. Nya besökarna. När Kjell Bergqvist, Lena Endre med familj flyttar ut på landet upptäcker de att det inte är bara de som bor i huset. Snälla pappa. Får jag titta, pappa? På åttonde plats, skjut för att döda. En jakt för att rädda guiden som ovetande har en mördare i sitt sällskap i bergen mellan USA och Kanada. I don't want to do this. I want to go. You're all right. Norm, look at the treetop. I want to go back. I don't want to be here. You're fine. Sjua. Komedin Två systrar för mycket med Bette Midler och Lily Tomlin som två tvillingpar som möts för första gången. Daddy were alive, he'd be the first to agree with me. Sweetness wouldn't stop him from taking a huge profit out of some toothpick mill in Hickville, West Virginia. Now eat the goddamn muffin, for God's sake. Try to show some poise. Miss Shelton. Yes. Det sjunde tecknet är på sjätte plats, en thriller där en ung kvinna inser att en märklig man har en viktig roll i jordens förestående undergång. Mrs. Quinn? Mrs. Quinn, you okay? En nykomling på femte plats, The Running Man med Arnold Schwarzenegger. Året är 2019 och Gladiator-spel sänds direkt i TV. Fyra, Hero and the Terror med Chuck Norris som polis som jagar en galning som rymt från ett mentalsjukhus. Look, Maria. Hey, you think I can go home now? Okay. Some manager. Damn it, Hero, I said I need to talk to you. Sal. If you call me hero one more time, I'm gonna pull your tongue out. Trea, I skuggan av ett brott. Tom Berenger är polis som ska bevaka societetsflickan Claire Mimi Rogers eftersom hon är vittne till ett mord. This is my dressing room and those are my clothes. Now I understand your responsibilities, but I would appreciate it if you would stay out of here at all times. Sorry, Miss Gregory, I was just checking around. Roman Polanskis Frantic med Harrison Ford i huvudrollen är på andra plats. Ford är tvungen att jaga sin frus kidnappare i brist på polishjälp. Upp till första plats, Crocodile Dundee 2. Paul Hogan som Mick Dundee tar sig an ett gäng skurkar från Sydamerika. That he talks to the animals. The Aborigines call him Jabba-jada-da-da, which means the crocodile who walks like a man. Serien mästerregissörerna med kvalitetsfilmer och bland andra Fassbinder och Foreman. Historien om Jack uppskäraren med Michael Caine där hemligheten avslöjas om vem Jack the Ripper var. A woman was killed last Friday. And if your Mr. Hyde was in the East End at the time, I would like to meet him. But you don't think I'm caught up in all that, do you? All of what? I would just like to meet the man who gave you your other face. The man who looks like Mr. Hyde. And you're going to introduce us
Now! Ett drama baserat på verkligheten när några skolkande och intresserade skolungdomar sporras till frivilliga studier i matematik på hög nivå av sin lärare i Vinna eller försvinna. That gets old real fast. Hey, Kimo, you proud of me? I'm the first dude here. What's calculus? Hey, look here. An important announcement from Tom Petty. You're watching the Top Gear show. Now, sit down. Nej, vänta, nej. Okay. Hur som helst, vad tycker ni om trolleri? Vad tycker ni om trolleri? Jo, jag kan trolla. Ja, vet ni vad, jag skulle vilja trolla vårt det i alla fall som de har stört programmet ikväll, eller hur? Hur som helst, vi har en egen trollkar på Top Gear, Joe Labero med veckans okay. Tricks. Jag har en joker någonstans. En joker. Ska vi se. Där har vi. Kan du skriva ditt namn på det kortet? Jag skrev ganska stort, så man ser att det där är ditt namn och ditt kort. Vad står Lina? Ja. Kan du skriva telefonnumret där också? Okay. Tack så mycket. Nu känner man igen det kortet då. Ja. Det finns det bara ett sånt där som står Lina på. Är vi överens om? Om man nu stoppar in det här kortet med Linas namn, Linas telefonnummer, så är det nummer... Ja, 29. Kort nummer 29 från toppen. Okej, okay. Kort nummer 29. Det blir alltså exakt David. Nu undrar ni förstås, jag kan veta att det är nummer 29. Men det är så att om jag trycker in kortet så säger jag bara squeeze. Eftersom ditt kort är ett speciellt kort kommer alltid ett kort på toppen. Det kommer tillbaks med ditt namn. Det kanske gick lite för snabbt. Nej, vi tar lite långsamt. Lite långsamt. Ja, nu får du göra det. Ja, nu ska vi göra det långsamt. Ja, precis. Looky, looky. Det betyder titta noga. Linas kort stoppar in som 43 den här gången. Det är många som tror, nu ligger det på toppen i alla fall. Va? Nej, kortet ligger som 43. Långsamt, in i leken. Säger bara squeeze. Lite knäpp, kommer alltid ett kort upp på toppen. Det är så alltså samma kort med samma namn, vilket är väldigt imponerande. Men, nu är det så här. Han går vän till mig, som har visat mig där. Han skjuter fram kortet så man ser att det ligger på toppen. Kan du se kortet där? Bra. Nu gör man så här. Då trycker man kortet på toppen. Sen tar han toppkortet så publiken kan se att det går in i mitten. Och så går mitten in i mitten. Kan du trycka in det där själv, Lina? Kommer kortet upp på toppen. Samma namn. Titta, där ligger Lina. Nej, vänta. Jag glömde säga squeeze. Jag måste säga squeeze. Squeeze. Just så. Jag fanns aldrig glömma bort det. Man skulle kunna det. Nej, vet du vad? Jag ska få namnteckna att försvinna. Okej, jag försöker. Jag speciellt tyg. Jag kan få namnet att försvinna. Jag gör bara så här. Det går alltså inte att ta bort det egentligen. Det är bra. Jag gör bara så här. En. Namnet borta. Nej, vi testar igen. Så här. Två. Jag behöver inte säga någonting den här gången. Jag bara gör så här. Speciellt tyg. Man kan alltså inte se det. Många tror att det är... Du kan känna efter det. Det finns inte det. Det var inte det. Många tror kanske det ligger i botten. Visst de som tror att det ligger på toppen hela tiden. Nu gjorde jag så här. Längst bak. Har jag en plånbok. I min plånbok. Längst in. Nu håller jag in där. Inuti här vi. Här ligger ett kort. Här står nämligen Linas namn och telefonnummer. Jajamän. Jaha. Nej, men det talas om för mig att jag har en plånbok till. Som ligger i den här plånboken. I den andra plånboken här. Längst in. I den andra plånboken. Där. Har jag alltid speciellt kort. Nästa namn. Annika! Annika, kan du komma hit till mig? I can't deny a broken heart. Vilken låt. Kom på den här sidan. Vi har ju James emellan oss här. Vi ska återkomma till honom om en liten stund. Underbart. Det var ett tag sedan. En bra tag sedan. Ja, det var ett tag sedan. Vad håller du på med? Ja, jag har sjungit och tränat och så. Letat nya låtar och så här.
Och det blir en ny hjälp med alla dessa låtar, förstår jag. Ja, yeah, det blir det. Men först har du en singel, You're the Love of My Life, som vi hörde tidigare. Mm. Och folk kanske känner igen dem som har gjort den låten också, skrivit den. Ja, det är en grupp som heter Carmen King. Ja, yeah, just det. Jobbar du mycket med dem? Ja, de har skrivit några av mina låtar på LP:n då. Det ser man. Och den här då, I Can't Deny a Broken Heart, den vet jag kommer att släppas om en vecka i Tyskland, Österrike och Schweiz också. Inte bara, ja, i Sverige kommer det så småningom. Ja. Den har inte släppts i Sverige nu. Och du ska ju också ner till Tyskland. Ja, för att det stora multinationella skivbolaget CBS ska lansera dig där. Ja, det är jättekul. Jag ska åka ner den 12 juli för att vara med i en tv-show då. Och då får vi hoppas att det leder till stora framgångar där förstås. Ja, vi hoppas. Vi pratade med Roulette här tidigare om Sundsvall och rocklivet där i Norrland. Och du kommer ju ännu längre norrifrån, Umeå. Mm. Hur är musikscenen och rocklivet där då? Ja, det finns för en del band och sådär. Mm. Det finns ganska mycket musik där uppe faktiskt. Mm. Bra musik. Mm. Bra, tack ska du ha Annika för att du kom hit idag. Brukar du gå och se James Bond-filmerna? Jag har sett någon kanske. Ja. Någon bara. Inte mer? Nej. Den nya i alla fall går upp den 7 juli. Skulle du kunna tänka dig bli den nya Bondbruden, tror du? Det är klart, eller hur? Ja. Killarna tycker det. För att det är nämligen så här, jag ska rikta mig till alla flickor som tittar. Och i publiken också. Efter det här klippet, vi ska se nu en klipp ifrån den nya James Bond-filmen som går upp den 7 juli. Tid för hem, License to Kill. Just det. Och vi hjälper filmbolaget, söker den nya Bond-bruden. Den som finns i filmen heter Talisa Soto. Henne ska vi ha i ett framtida Top Gear. Så häng kvar, lyssna efter klippet, Bond-bruden. No sense, yes. Damn. Take your hands off me. Just go away. Bond-filmen som går upp den 7 juli. License to Kill, tid för hämnd. Och det var Talisa Soto som vi såg där med Timothy Dalton som James Bond. Och filmbolaget UEP söker nästa Bond-brud. Så alla flickor, ni ska ju skicka in en ansökan om ni är intresserade av att ha en möjlighet till att bli den nya Bondbruden till filmbolaget UEP. Box 9502-10274 Stockholm, Sverige. Adressen har ni där i bild ungefär. Nu ska vi se. Där går det där. Ja, just det. Så ungefär. Och ni ska skicka in alla detaljer om er själva. Yrke, intressen, foto, porträtt, hel figur och skicka dem till den adressen. Och första priset hur som helst i den här tävlingen är en resa till New York och Key West med Pan Am. Man får en baddräkt och klänning av Orleans City och en massa förmåner som vinnaren, även om man inte blir själva Bondbruden. Tyvärr! Sista Top Gear för den här säsongen, men vi kommer tillbaka i augusti, sitter på augusti i Nordic Channel. Mer om det senare. Så vill du vara med i vår lookalike-inslag, så skriv till vår adress som kommer i slutet av programmet. Apropå James Bond-filmen förresten, när den går upp sen, gå och se den. Den är huberbra. Jag fick se den igår och vi kommer att ha som sagt Bond-bruden Talisa Soto i Top Gear när vi kör igång igen i höst. Så ska vi prata med henne också. Den 27 juni i Solnahallen i Stockholm så uppträder gruppen Anthrax. Vi har fått 4 stycken biljetter till den konserten. Vi tänker ge bort dem till de första 2 som ringer på vårt telefonnummer. Som kommer i bild just där. Under oss just där, ja. Och ring först med svaret på frågan. Vi kommer att se Tom Petty här senare i Top Gear. Vilken grupp
förutom Heartbreakers är han också med i? Vilken grupp är Tom Petty också medlem i förutom Heartbreakers? Om du kan svaret, ring nu på det där numret och först och få biljetter till Anthrax den 27 juni. Nu ska vi headbang med Anthrax! Några danska galningar, Disneyland, förlåt, de kommer i Top Gear sommarspecialen och sommaren om du tittar på Nordic Channel. Ja, yeah. Och vi tackar på för de andra sex stjärnbilderna i veckans horoskop. Vi kommer också tillbaka i Top Gear när vi kör igång nästa säsong. Tom Petty, förutom den där gruppen han också är med i, han har ett band som heter Heartbreakers och för första gången nu på 13 år har han släppt en soloplatta, Full Moon Fever. Han har släppt en single, I Won't Back Down. Den här låten är ungefär Tom Petty i ett nötskal. Tom Petty in a nutshell, yeah, that's good. Tom Petty in a nutshell. Sort of is that, isn't it? Yeah. Are you a stubborn sort of person amongst other things? When I have to be, you know, when I just believe that, you know, if you're going to be an individual, and if it's the old, if be sure you're right and then go ahead, somebody said once. And that's all. That song's very self-explanatory. It's very simple and direct. Yeah! Tar dig in till mig, Ulf Söderberg, en klar hit. Och det får ni höra på hans LP som kommer i höst. Och vi hade en telefontävling tidigare på det direkt sända Top Gear-programmet. Och om det är något bevis för det så får vi se här om vi har en lyssnare på tråden som har ringt till vårt nummer direkt till Top Gear-studion med svaret på tävlingsfrågan. Jag frågade vilken grupp är Tom Petty annars med? Det var lite rundgång där också. Oh, wow, vilken känsla när man får höra sin egen röst. Nej, men vänta nu. Nej, det här är telefon. Ett svar på min fråga som jag ställde tidigare. Vilken grupp är Tom Petty också med? Vadå din mamma? Hon ska inte titta din mamma på det här. Oh, hej mamma, hej. Småls mamma. Har vi någon på tråden? Ja. Ja, vi har någon annan med oss, tack och lov. Tack för att du var där. Så slipper jag det här. Vad heter du? Jag heter Eva Ydestrand. Eva? Ja. Hej Eva. Eva, en applåd för Eva. Hon har tydligen rätt svar på frågan. Varifrån ringer du, Eva? Jag ringer ifrån Tramsund. Oho, det ser du. Vi har tydligen, du är tydligen inte ensam därifrån ikväll. Fågås Tramsund. Ja, du har några av dina grannar här, tycker jag. Ja, härligt. Det kanske du som har skickat dem, eller? Ja, nej. Vad var svaret då? Vilken grupp är Tom Petty också med i? Han är med i Traveling Wilburys. Traveling Wilburys, yeah! Naturligtvis! Ja. Tillsammans med Jeff Lynne, Roy Orbison, Bob Dylan och George Harrison. Ja. Och du vinner då, Eva. Ja. Här ser biljetterna ut. Du och en vinnare till vinner två stycken. Vi skickar de här biljetterna till Anthrax den 27 juni på Solnahallen. Klockan 19.30 den 27 juni som sagt. Grattis! Tack så mycket. Som det heter. Och Eva, se till att du är med på nya Top Gear-säsongen för att tyvärr det här är sista Top Gear på den här korta men intensiva säsongen. Alla gråter på en gång. Just det, massgråt ute i etern. Men vi kommer tillbaks, det lovar vi. Top Gear tillbaks, slutet på augusti, början på september. Tar vi över det här alltså? Vadå? Tar du över mitt program? Är du säker på att det kommer tillbaks? Ja, de sa det i alla fall. Men vad tycker ni? Ska vi komma tillbaks? Tycker ni? Ja, vad bra, vilken tur. Top Gear, Nordic Channel, tack för den här säsongen. Trevlig sommar, vi avslutar sista programmet för säsongen med roulette. Face the music! Face. Top Gear sänds i repris på måndag klockan 21. Det var det sista Top Gear för säsongen som sagt. Stuart och vi andra behöver vila upp oss, men Top Gear kommer säkert tillbaka i höst om du vill se väl.
På måndag sänder vi även dagens karusell i repris klockan 7 på morgonen. Ett nytt direktsänd karusell med Karin Storreker kommer 18.30. Det blir idag direktsänd program med Människor i tiden, Åke Wilhelmsson, klockan 20. Och Mats Nyström med Sport och sånt 20.30. Men det var allt för ikväll. I programkontrollen Olle Bondesson och jag, Lars Lundberg, säger tack och godnatt.